Skitspel är det alltså. Vad är det för bidrag? 15 seconds. Four remaining. 10 seconds left. 5 seconds left. The diffuser has been secured. Gå på 5, gå på 5. Okej, han är i trappen. I trappen. Du skickar in en drone, om du har någon kan jag ju... Ja. Ja, vad kom. Så att det blir där är jag perfekt. Jag kollar på den. Jag vill ta ju en till. Han är bakom vita bilen. Han går fram nu. Där sköt han dronen så han är där framme typ. Bärsar.